Ja, en kort presentation av mig själv. Mattias Wester. Jag är energi- och miljöchef i Stena Fastigheter i Göteborg. Ett bolag som finns då i Stockholm, Göteborg och Malmö när det gäller Stena Fastigheter. Men vi samverkar de här tre bolagen och när det gäller teknik, energi och miljö så börjar vi successivt bli ett och samma bolag. Eller vi har en gemensam ryggrad och driver detta ihop. Så att jag jobbar både lokalt och jag jobbar centralt. Ska vi se. Så. Och då är tanken att ge vårt perspektiv med det här med fjärrvärme, fjärrkyla eller egentligen kan man säga teknisk försörjning. Hur tänker och resonerar vi? Och i grund och botten så kan man väl säga att vi utgår ifrån resurseffektivitet över tid. Vi är ju en verksamhet som fungerar i mångt och mycket som lågriskverksamhet. Och det gör att vi ska verka långsiktigt och över tid. Och utifrån det då så är det här med flexibilitet och möjlighet till anpassning, det är väldigt viktigt över tid. Det kan vara att anpassa lokaler eller anpassa ytor, anpassa byggnader över tid eller anpassa system. Och det har gjort att på senare tiden så har vårt fokus ökat. Vi ser byggnaden som ett system som hänger ihop med andra system. Och i mångt och mycket så driver detta vår digitalisering. En annan sak som har blivit viktig med tiden, och det har det varit ett bra tag, men det blir bara tydligare och tydligare, det är att vi har ett effektfokus framför energifokus. Och utifrån det här då så skulle jag vilja dela upp det egentligen i två spår att möta anpassning. Det ena är då byggnaderna och våra områden, hur vi ser dem som system. Och det andra är de digitala strukturer som vi nu förser oss med i takt med att vi digitaliserar. Jag börjar då med digitaliseringen. Så här kan man egentligen beskriva en målbild. Vi är en planta. Förhoppningsvis i toppen så har vi knoppar. Det är nya affärer och befintliga affärer. Vi har en mängd blad. Det är processer som egentligen producerar värde och samlar information. Och i botten så har vi då en kruka i vilken vi har digitala strukturer. Och det här kommer jag återkomma till lite, men det är en väldigt viktig del i den här flexibiliteten. Är det någonting som vi ser framgent, i synnerhet när det gäller samarbete, så är det att ha bra tillgång till data och även att kunna utbyta den. Kanske att ha gemensamma processer med andra. Och det fundament vi har byggt det här på, ja, vi har inte uppfunnit hjulet själva. Utan där har vi Örebrobostäder som förebild. Det vi har gjort är att vi har satsat mycket på mätteknik. Vi har satsat på öppen hårdvara och vi har försökt att skapa strukturer där vi kan anpassa oss och förändra oss över tid. Jonas Tannerstad brukar beskriva detta väldigt bra med att man kan plocka ut röda block och stoppa in andra nya röda block. Och så är väl lite tanken och det har vi kommit i kontakt med nu den senaste tvåårsperioden. Då vi har egentligen tagit ett omtag och där det nu redan visar att med den här strukturen så är det väldigt enkelt att anpassa sig utifrån nya förutsättningar. Det vi egentligen håller på med, ja det är ju att på sätt och vis bygga en fabrik. Vi konsoliderar oss eller vi aggregerar våra bestånd till att bli digitala bestånd. Och det gör att vi samlar hemskt mycket information. En del av den informationen kommer vi analysera själva, men vi ser även att vi kommer jobba i allt högre utsträckning med olika leverantörer av analys och beräkning. Det kan vara algoritmer för styrning, men det kan även vara resttidsanalyser av olika tekniska komponenter med mera. Och det andra vi ser är att vi kommer jobba allt mer med leverantörer av teknisk försörjning, kyla, värme, el, även avfallssidan kan man säga, vatten. Där vi,
när våra områden då hänger ihop i en helhet och där det blir allt viktigare egentligen för att nå en kostnadseffektivitet att man anpassar sitt arbete utifrån taxekonstruktioner och att man har en långsiktig dialog och att man byter information så att man kan optimera sig. Och då kan man väl egentligen säga att är det någonting som är viktigt i detta, och det har vi fått lära oss, så är att kvaliteten på data är avgörande. Och det handlar egentligen om att vi måste ha tillförlitliga flöden med data. Vi måste veta närifrån den härstammar. Och det ställs en hel del krav på upplösning. Och vi har även kommit in på det här att leveransmätning, leveransmätaren emellan oss som kund och leverantör, det behöver nog bli en gemensam angelägenhet framöver. Så man kan ha olika eller lika perspektiv, men det viktiga är nog att man samlar de perspektiven. Vad ska informationen användas till? Och den punkt man har och mäter, kommer den uppfylla det? Jag beklagar här om bilden är lite suddig. Men om jag då kommer in på det andra spåret, byggnader, då var det nog så att initialt så kompletterade vi och så satte man en ny byggnad ihop med det andra. Det vi har lärt oss med tiden det är att det blir allt viktigare att titta på det befintliga. Hur ser det ut? Och i vårt fall så har det handlat väldigt mycket om att driva parkeringsdäck eller bygga på parkeringar det senaste. Och det hänger ju ihop då med den urbanisering som pågår. Och nu håller jag tummarna att detta funkar. Annars får någon höjta. Det här var en idé som föddes för ett par år sedan. Och sen så är det ju som alltid, det går lite trögt. Och man behöver finna en egen modell för hur detta kan fungera. Och hur ska vi anpassa våra byggnader till vår situation och omgivande strukturer. Ut mot vägen till höger här så ser ni att det ligger några parkeringsplatser. Där ska vi nu bygga. Och till vänster i bild så är det en fyrkantig liten låda, det är en gammal panncentral. Och nätet drivs idag då av Göteborg Energi. Och jag har ringat in någonting nere i mitten av bilden. Och det är ett nytt fläktrum. Och då kan man väl egentligen säga att det börjar bli så här vi ser på det. Att först och främst när vi renoverar så frigör vi effekt. Vi nyttjar befintlig infrastruktur. Vi försöker anpassa eller i bästa fall att befintlig bebyggelse kan ha den försörjning som den har haft utan några justeringar i temperaturer. Och sen utnyttjar vi då den befintliga infrastrukturen till att försörja även nya byggnader då. Och till detta så kan man väl egentligen säga att då är data, analys och autonoma processer återigen väldigt viktigt. Så det är egentligen det är två delar i det här. Det ena är att vi behöver titta på områden och till höger här har ni en översikt över det området. Vi behöver göra en bättre analys som fastighetsägare. Hur ser den här delen ut och hur ser den ut i förhållande till de befintliga anslutningspunkter vi har? Vilka åtgärder kommer vi göra effektmässigt? Och hur kan vi ta ut effekt ur detta och försörja egentligen inte oss själva utan vidare leverera från befintlig bebyggelse den energi vi redan köper från energileverantören. Och det är här då de här låga temperaturerna har kommit in. Och sen är det här är ett utkast så alla de här andra listningarna eller punkterna till vänster behöver man inte fördjupa sig i, men det visar ändå på att så som vi bygger idag så är det inte så jättestora förändringar som vi behöver göra. Det är fullt möjligt och i det här fallet så kan man väl egentligen säga att vi bygger det på traditionella radiatorsystem, ett välisolerat hus och sen har vi ganska mycket fokus då på ventilationen. Så det är väl egentligen sammanfattning att det vi ser framöver, ja det är att i framtiden den kommer kräva samverkan och tät dialog. Vi behöver justera våra byggnader utifrån de förutsättningar som finns på den platsen där vi bygger. Det kan både vara befintliga byggnader och nya byggnader. Och vi behöver göra det i
så att det passar väl med försörjande system, och då blir det ett stort fokus på temperaturer och effekter. Den andra delen, ja, det är ju digitaliseringen som utan tvekan medför aggregering och skapar nya möjligheter och funktioner. Och där min bild är att vi kommer kunna styra bestånd på ett helt annat sätt framöver. Och då kommer vi nog kunna göra det ihop med våra leverantörer. Men det kräver då en kontrollerad och transparent samverkan. Och där man inte kan upprepa nog då att mätare och mätteknik blir väldigt viktigt, och att det, man behöver lösa det så det är en gemensam angelägenhet. Det var vad jag hade där.